3 böcker har det blivit om Mona Schiller och morden i Vargön. I trakterna kring Vargön finns mängder av platser att placera ett lik på. Den ena mer spektakulär än den andra. Men hur tänker man egentligen som deckarförfattare när man väljer plats? Det ska Camilla Oresvärd berätta för oss. Ja, ett av de mest fotograferade motiven här i trakterna, det är ju skäktefallet, eller brudslöjan som det också kallas. Hur tänkte du när du placerade ett lik på den här fantastiskt vackra platsen som också gett titeln till din första bok i serien? Det var ju första boken som du säger, och jag visste ju det att jag var tvungen att ha någonting väldigt spektakulärt, och jag visste ju att den här platsen fanns, och den är ju oerhört vacker, precis som du säger. Och den får ju också en dubbel betydelse, för att i den här boken så hittas ju Lisa Marie död på sin bröllopsnatt. Och hon hittas faktiskt precis här, vi står och tittar ner på det där nu. Det här med dubbeltydigheten, det är ju som säger brudslöjan, för att när det är riktigt mycket vatten här, då är det precis som att en jättelik brudslöja kommer ut här över bergen, och det är oerhört vackert. Ja, nu går vi genom en gravplats från vikingatiden. Och här placerade du ett lik i din andra bok, Älvdansen. Ja, det gjorde jag. Och faktum är att i den boken så finns det mer än ett lik som jag har placerat. Vad de här fyndplatserna har gemensamt är ekar och det är älvdans. Så att man ska tänka sig den här ängen här nedanför, det är halvmörkt, full av dimma. Det är väldigt, väldigt suggestivt. Ekarna har ju en viktig del i det här, för att har haft det även rent historiskt, för att de ofta anses som heliga, och man har använt dem som offerplatser faktiskt många gånger. Det blir en väldigt, väldigt speciell känsla när man läser boken som skapar stämning. Nu är vi på området där det gamla pappersbruket en gång i tiden låg. Ett område som är väldigt viktigt för bygden. Här har du placerat ett lik i din tredje bok, Vinterströmmen. Ja, det har jag. Och här visste jag redan från början att här måste jag bara placera ett lik. Det är väldigt, väldigt speciella miljöer här nere, som du ser. Och det här är ju också det moderna Vargöns vagga, kan man ju säga. För det är ju runt pappersbruket som Vargön en gång i tiden växte fram. Det ligger också väldigt avskilt, och det kan hända väldigt mycket här som ingen kommer att kunna upptäcka. Men då undrar man ju lite nyfiket om det finns fler spännande platser i de här trakterna som du som deckarförfattare inte kan motstå. Oj, oj, oj. Det finns hur många som helst.